Och finalen 100 meter bröstsim för herrar. Vi ser här på bana 4 Johannes Skagius som noterade snabbaste tiden på förmiddagen, 1.04.89. Det var Johannes som igår satt ett nytt svenskt rekord på den halva distansen, 50 meter bröstsim. Och det är Johannes som vänder först här efter 50 meter, gör han på 28.45 för Andreas Fyrsch-Väsby 30.15. Och det är Johannes som fortsätter att driva ut ledningen här, vänder mot det övriga fältet. Johannes har en perspektiv på 1.01.61, det är en hundradel över det svenska rekordet. Han är även en av det svenska juniorrekordet. Är det något vi kan matcha här idag? Det blir en tid på 1.01.